Hallå bloggen! Jag är på kontoret eller i Youngsters-huset och titta här har vi vårt underbara team. Kan jag kolla in här hela teamet? Eller och vinka! Oj! Oj, nu ramlade en kull här. Är ni kvar i bild? Ja, fast du får vinka. Tjena, tjena! Ner, där är jag. Där har vi Noah, vi har... Hanna! Agnes! Och Tilda! Olle! Jakob! Erik! Johan! Och ja. Och vi ska fika nu och sen ska vi, ja vi ska göra ganska många saker här faktiskt. Jag kan visa här också, här har vi gjort, vi har en ny spis, kolla här. Det här är nytt. Har vi fått, för det gamla var lite dåligt. Och här har Olle köpt idag en hel godispåse, men den är nästan tom. För att vi ska bjuda på den såklart. Ja, men det var bara en liten hälsning ifrån Youngsters, nu ska vi ha träff med teamet. Hej då!